Er allihopa, Joel här. Ska jag visa lite mina flingor här. Här har vi min låda då. Flinglåda. Här ser den ut. Här är mina favorit. Flinglåda. Frukostflingor. Här ser den ut. Ser den ut ut? Kommer lite på bordet här, men det är bara att plocka upp. Så ser det ut. Så är det mina. Så. Nu ska jag vara mina favoritflingor. Frukostringar. Vilka är era favoritflingor? Kommentera gärna detta. Ja. Så. Detta var denna video. Ja. Du får en bra kväll. Hej då.